Mats-Erik Nilsson, välkommen! Tack så mycket! Kul att du får vara med! Ja, det tycker jag också! Ja. Jag äh, blev lite ledsen en gång i tiden när jag, jag ringde dig. Jag säger Mats-Erik, mm. behöver, jag behöver en jury för grötessen. <laughs> och du sa till mig, jag gillar inte grött. Nej, nej precis. <laughs> så det, det var ett, ett riktigt, ett riktigt liksom uttalande. <laughs> och, du, och du är den första som riktigt sa. Ja men så är det rakt i mitt ansikte. Mm. Och jag, jag gillar att du, att, du är, att du är härlig, det är en av mm. de anledningar att jag, att jag tycker om dig. Mm. Uh, det är att du, du är så här raka puckar, det är inget filter mm. eller så. Det, det gillar jag, jag känner igen mig lite <laughs> i det, vilket du, jag utskattar jättemycket. Men är det ingen annan som har sagt det då? Säger alla, har alla andra sagt att jag älskar gröt? Det, det är lite osvenskt att säga jag gillar inte det här, eller jag gillar mm. absolut inte det. Eller att vara så, så rak och tydligt Just när det gäller gröt, för att det är så ursprungligt svenskt, då, då är man liksom mm. då är man ingen riktig svensk. Eller? Ja, och sen jag tänkte att kanske man kan säga Nej, men jag kan inte den dagen. Eller? Ja, <laughs> eller, ja, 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 ja. Men det där är lite ja, så här ja, jag kan smidig inte, och så. Jag kan inte den dagen, men okej. du sa, ja, jag gillar inte gröt. Nej. Punkt och så. Nej. Det är ganska, så. Det är rätt få grejer som jag inte gillar. Mm. Så, så jag gillar det är en massa här tråkiga industriprodukter jag inte gillar. Men mm. av de här liksom ursprungliga grejerna så är det, jag blev jag liksom iplågad när jag var liten. Alltså jag var ju rätt kräsen som, som och, barn. Liksom. Vad var det för gröt du fick då? Som, ja, I skolan till exempel. Okay. Det var, var liksom risgrynsgröt och det var liksom alla möjliga. Och, alla, alla andra och då kände jag mig liksom just utanför. För att, mm. eh, i, I skolan på den tiden, när man satt i till exempel mellanstadiet till skolmatsalen, och så hade de lagt upp, antingen, det kunde vara lever i, så la de, liksom, man la inte upp själv, utan de la upp en ordentlig laddning. Liksom, splaff! Ja, splaff! Gröt eller lever eller någonting sånt. Och så fick man sitta kvar där tills man ätit upp. Och, och så stod de där som liksom, lägevakter. Mm. Och alla andra, de andra älskade den där gröten. Åh, gröt! Och, Å, gröt mm. och så sprang de ut och lekte liksom, på skolgården och jag satt kvar där inne. Liksom. Så att det, jag, det är en, en typ av minne. Jag gillar inte gröt hemma heller. Så att, mm. äh, nej, det, är liksom, det är det, jag tycker, det, är det jag, som jag, kom det, fram jag, jag, gillade, det, jag tror att jag inte gillar det för att det var liksom, så, var liksom ingen struktur det. var inget knaprigt, mm. det var bara liksom en enda massa. Mm. Jag tror det. Är. Och jag, vet du vad, jag, jag håller med dig. Jag gillar inte heller den, den grötten. och Det är det som jag försöker förändra nu genom att bygga ett grötkultur som är mer lik den ursprungliga kultur som man har haft i Norden. Att äta kulturspannmål som är grovkrossade, blötlagda och tillagade, både salt och sött. Så att, um... ja, du bjöd ju på gröt här alldeles nyss här. Och då, då, det var ju gott. Jag insåg att det var något annat. Det var en helt annan mm. konsistens. Och det det där som jag har Ja, inte gillat. Liksom. Så mm. att vid den här mogna åldern som jag är nu så, så har jag liksom lärt mig att det finns gröt och gröt. Ja, det är det jag brukar säga. Och det, är det ni ser hur envis jag är. För trots allt, <laughs> om du inte gillar den gröten. Så är det en gröt med, med, med kulturspannmål. Jag hade såhär svedjerog, emmer, naket korn. Och sen äh, krossade blötlagda, och sen jag hade lite äpple, och sen lite lingon, lite blåbär och sen klick smör. Och, och sen rostade lite grötten i början innan jag gick in med, med, med mjölk och äppelmust. Och, så, och då tänkte du, gillar du inte det här, då är det fel på dig. Ja, men jag gillade ju det. Nej, jag, jag tänkte inte att det är fel på det, men jag tänkte då vet vi att du inte gillar gröt, för det är också någonting som jag har börjat möta lite mer och mer när jag höll på med lite mer gröt. Det är att det finns folk som vet gröt som den här blaskig blaff ja. med havregryn mm. som är blaskig och blir jättelätt, för de är uppvärmda redan. Alltså flingorna man köper i affären, de har blivit uppvärmda till 140 grader, ångade och sen plattade, så de är redan lite tillagda det är därför den här nya kulturen av gröt som har blivit den här över natten, mm. att man lägger med, alltså bara som de är. För de är redan kokta, brända, rostade. Mm. Äh, även om man, köper dem, om man tror att de är råa i affären. Mm. Det jag gjorde nu med den grötten du åt, det är att kärnorna igår, de var fortfarande levande. Jag hade kunnat stoppa de där kärnorna i jorden. De hade börjat gro. För det är liv i dem. Och sen jag krossade dem, blötlagde dem och sen morgonen efter äter vi den här grötten som är levande, så jag måste tillaga eh, väldigt lite för kärnorna är krossade och så. Så att, eh, jag är lite glad för du du, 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 du du åt upp allting. Ja, jag åt och, upp allting. Ja, det är ju första gången, så det är ju verkligen unikt. Mm -hmm. Man var glad jag blev. Det finns hopp. Ja, det finns hopp. Om Mats Eriksson ja. kan gilla gröt, då, ja, alltså då, då, då kan ändra, det Jag kan ändra med det är stort. Ja, verkligen. verkligen. Men eh, Tänkte, det går inte att och, och inte veta vem du är. Jag tänker på alla som följer med och så, det är klart att de har koll på det. Men om du skulle eh, beskriva lite vem du är och, och vad du gör. Eh, ja. Dina egna ord. Eh, jag är ju från början eh, journalist. Det är liksom mitt enda, det enda hantverk jag kan. Det är ju liksom ord och skriva. Och det har varit liksom sen jag var, ja. Och strax över 20, eller 20 års ålder ungefär. Det är mm. ganska länge då. Eh, och, eh, men, och, och Jag har alltid varit intresserad av mat, men liksom inte, absolut inte på något professionellt sätt. Utan bara ja, typ, gillat god mat, allt utom gröt då. <laughs> och, och några andra grejer. Men eh, jag har, eh, det har varit på liksom, det har inte varit en stor grej. Sen ett tillfälle för rätt många år sedan nu, alltså, vad var det, 2003 kanske, så eh, liksom jag in på mat på ett, inte exakt ett bananskal, men lite så, alltså rent mer slumpmässigt. Mm. Eh, att jag skulle börja använda min kunskap om hur man skriver och berättar en historia och gör research och sånt eh, kring mat istället. Liksom. Eh, att inte bara, Tidigare så hade jag ju handlat om alla stora och små nyheter, Estonia-katastrofen mycket annat. Mm. När jag, jobbade, jag jobbade först på en liten tidning, Ludvika Tidning i Dalarna i tio år. Jag liksom lärde mig hantverket och vi granskade kommunen och mycket annat. Och Sen var jag på Svenska Dagbladet i 20 år. Och Där var jag ju väldigt sällan reporter, utan jag var liksom, vad skulle man kunna säga, som köksmästare. Alltså redaktionschef, liksom chef för olika redaktioner, ledde grupp för undersökande journalistik och sånt. Så att jag skrev inte så mycket själv, eller i stort sett ingenting själv, utan jag ledde andras arbete. Orkesterdirigent. Va, ja, precis. Eller köksmästare. Köksmästare, <laughs> ja. Men sen, sen då, jag har ju skrivit om det här i böcker och berättat om det. Jag har berättat om den här incident, eller händelsen så många gånger. Så jag bör, du vet, När man berättar om någonting så många gånger så börjar man undra, är det sant? Mm -hmm. Eller är det här bara en historia som jag berättar? Ungefär som när det berättas saker när man var liten. Så, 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 så där, liksom familjelegender, då gjorde du det, då kunde du plötsligt gå. Eller, ja, då hände den saken. Så undrar man, liksom, har, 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 det här, har det här hänt eller är det bara folk som berättar? Men den här historien, jag är rätt säker på att den har inträffat och det finns flera vittnen. Och vi var i Klintahamn, vi hade ett eh, sommarställe i Klintehamn och så var vi på badstrand där. Jag och min brorsa, Min familj och min brorsas familj. Så gick han och köpte Magnum pistache Han frågade är det någon som ska ha glass. Ja, visst, det skulle ju alla ha. Och Så gick han och köpte Magnum pistache till allihopa. För Det var liksom typ den bästa glassen han kunde hitta där, tyckte mm. han. Och Sen när, han, när man började ta pappret på den där och började läsa in förteckningen så började han lite lätt att säga, är det någon som har en aning om vad den här glassen egentligen innehåller? Och Jag hade liksom inte funderat så mycket på vad, vad, vad livsmedel, moderna livsmedel innehåller. Mm. Så tänkte jag, liksom, var det, det är väl liksom, Ja, precis. <laughs> grädde och socker. Kanske inte jättemycket pistage. Ja, Men det var ju en superlång inlåstförteckning. Den var ju så lång. Liksom, mm. och och pistarsmängden var ju mikroskopisk och allt det där. Liksom. Spår eh, av pistage. Ja, ja, precis. Precis. Sån där allergivarning. Mm. Eh, så Ja, jag tyckte det tyckte jag var liksom lite kul men också lite förvånande. Mm. Att, att Det var sjukt lång innehållsförteckning. Så, då, så började jag liksom, den där sommaren började vi titta. Vi gick och kollade på det som fanns i kylskåpet och i skafferiet och i närmaste Konsum och ICA-butiken. Och det var ju lika långa innehållsförteckningar på allt. Liksom. Mm. Och då, då började jag tycka, vad ja, sjutton är det här? Liksom. Så att, och Jag hade ingen idé om alltså det var ingen tanke, att nu måste jag springa hem och skriva en bok om det här. Det, det fanns inte. Utan jag, på, jag jobbade med liksom den journalistik som vi brukade göra. Helt, Det var ju liksom mitt jobb. och sen Det här var en, en privat, personlig grej. att Jag började liksom undersöka det där. Uh, och så till slut så börjar jag tänka, okej, okay, men nu måste jag ha skrivit om det här i alla fall. Jag vill ju liksom, vill jag veta mer än bara stirra på en innehållsförteckning. Liksom. Vad var alla de här sakerna som stod i innehållsförteckningen överhuvudtaget? Det var inte helt lätt att fatta. Det var liksom långa, man måste ju vara kemist för att begripa dem. Liksom. Vad var alla de här e-numren? Vad var alla de här långa harangerna? Hur, hur framställdes det? Och det som framstod som riktiga råvaror, var det liksom, riktiga råvaror eller hur var de behandlade och så, där. så att hur, hur gör man moderna livsmedel? Mm. Så då ja, jag insåg jag rätt snabbt liksom att när stort sett allt kommer från USA till Sverige, ofta studsar det via England. Så att det gick att hitta och eftersom jag är bäst på engelska av, av främmande språk så var det ju böcker från de länderna som jag rekvirerade då. Och så började jag läsa en del amerikanska böcker och engelska böcker. Uh, och Jag insåg ju att, att hur den här maten var skapad i USA, um, och, och det var liksom delvis en fascinerande historia, men framför allt en oberättad historia. och hur uh, alltså att Vi liksom tänker att amerikansk mat, vi, vet ju inte, Amerika, vi äter hamburgare, liksom, okay, vi dricker coca-cola, och sådär, det är ju amerikanskt. Men, men att själva liksom processerna var skapade där, och det här sättet att, att konsumera mat kom därifrån. Och sen, Mm. Ofta hade det, liksom, som jag sa, gått via England. och sådär. Så, där. Eh, så att då ja, jag läste in rätt många sådana böcker och började tycka liksom, att det här var ju superintressant. Eh, till exempel eh, Eric Schlosses Fast Food Nation som just handlar om eh, hamburgerindustrin. Och så, där. Eh, och, eh, och så fanns det en bok som handlade om eh, någonting som kallas för Twinkies. Den, boken hette Twinkies Deconstructed. Och Twinkies är eh, mm. eh, en, mm. Ja, en bar, tror jag. Sådana här chokladgrejer. Liksom. Eh, och och han, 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 den som skrev den boken, han var också typ journalist. Han hade, jag tror han också hade varit på en badstrand. Han hade varit med sina två barn. Och, de, och så hade de haft den där eh, kakgodisgrejen. Och, eh, och så hade någon unge, någon av, något av barnen frågat honom, vad, in, vad är det här? Vad innehåller den här egentligen? Och då hade han, Precis på samma sätt som jag hade gjort, börjat tidigare, börjat undersöka vad sjutton var alla de här ingredienserna. Mm. Så att det var liksom så det började. Och då, och då tänkte jag så här, ja men det här borde man ju liksom skriva om. Jag började kolla att, den jag kom ihåg, den som hade tagit upp det med tillsatser, det var Björn Gillberg som var en miljökämpe på 70-talet och han gjorde stor, sensation och fick upp den här frågan genom att han tvättade sina skjortor i ett, ett sånt där medel som man skulle ha som eh, grädde i kaffet. Eh, att han, han visade att eh, de, de, de kemikalierna då som i den här fejkgrädden, mm. att det kunde man tvätta skjortor med. Att det var liksom ett utmärkt. och Han stod där och liksom tvättade skjortorna och de blev rena. och det allting sånt. man kan tvätta sin bil med och, Ja, ja, och ja precis ja fläckar. Så. Ja, liksom ja, sånt Eh, och, då, och då blev det, då blev det en ganska stor debatt i Sverige om tillsatser då i början av 70-talet. Eh, och, och, eh, och det höll i sig i flera år. Och då så jag tänkte jag att jag skulle, liksom, då blev det ju nästan 40 år senare. Eh, blev lite, liksom, det var lite, det det enda jag kom ihåg. Och framförallt kom jag ihåg att det sen ebbade ut. Så jag tänkte att om jag ska ta upp det här så skulle jag ju vilja att det blev mer varaktigt än, mm. än eh, bara under några år. Eh, och så hade jag ju då, om man är journalist som har skrivit och varit med om att göra tidning och dagstidning och sånt där, men att skriva en bok hade jag ingen aning om egentligen hur man gjorde. Mm. Och tänkte man måste ju ha ett förlag liksom. Så ja. att jag hade liksom den här idén, och hade, jag vet inte om jag gjorde något utkast, ja, något enkelt utkast till boken, och att berätta om moderna livsmedel och hur mycket tillsatser de innehåller och hur, och hur lurad du är som konsument. Mm. Och, och mitt perspektiv, eftersom jag inte är jag är ingen bagare, jag är ingen kock, jag är ingen, eh, ingen livsmedelsproducent, jag är ingen mathantverkare. Eh, utan jag, är, jag är bara en vanlig konsument egentligen som går till affären och handlar mycket mat. Eh, så att, eh, det, det var ju det som var mitt perspektiv. Liksom hur, hur, eh, hur lite vet du som konsument och hur lurad blir du som konsument av eh, mycket av det som pågår i, i butiken? Ja. Det, är då, det är då den hemliga kocken. Ja precis. ja, precis. Och Den, den boken heter ju Den hemliga kocken, men mm. eh, det hette den bara efter ett tag. Jag, när jag hade själva idén så hade jag inte titeln klar. Men, mm. Så frågade jag några förlag. Frågade ett stort, jag frågade Natur och Kultur. tänkte Jag Jag bara kom på dem. Liksom. Så frågade jag dem. Så fick jag svar att eh, ja, typ, det ingår inte i vår femårsplan. Det var ett väldigt eh, tråkigt och avtändande svar. Då frågade jag dem, känner inte ni till något mindre förlag då? Så åtminstone, som som kan ge ut den här typen av böcker och som är lite mer uppstickare. Naturkultur upptickare. är ja. en ganska liten. Ja, men jag vill, jag vill ha något ännu mindre, liksom, mm. liksom mer, äh, naturkultur ganska stort om man jämför med det som jag tyckte. Kanske tänkte. nu, men då, var, alltså, då, för 20 år sedan. Uh -huh. Det kan inte ha varit så stora. Ja, det var, jag, vet inte, jag visste ingenting om mm. förlagsvärlden taget. Jag, jag bara tog ett, ett förlag som jag kände till. Och, så, och då fick jag svar från det här mindre förlaget att äh, om, Ja, kanske. Nej, vi tror inte på det här. Eh, möjligen av Livsmedelsverket köper upp halva upplagan. Eh, ja, liksom väldigt tråkigt. Lycka till. Precis. Och du kommer att få, du kommer få du får nej, du får nej från mig och du kommer få nej från alla andra också. Ja. Så, så svarade han då. Ja, jag lät mig inte nedslås, men jag gick till kulturredaktionen på tidningen och så kollade jag liksom på eh, vår, eller om det var höstbokskatalogen. Det finns en katalog, framför allt då, över alla böcker som ges ut. Så bläddrar jag den där och tittar efter, liksom, finns det verkligen inget förlag? Och så kom jag fram till Ordfront som hade gett ut just eh, Snabbmatslandet som Fast Food Nation hette på svenska, eh, om Och Då tänkte jag, ja, men de då? Ja, jag skickar ett mejl till dem. Och då fick jag svar inom, eh, jag tror det var inom 17 minuter på mejl, det är rätt snabbt. Mm. Ska vi ses? För vi ett mejl, ja, det är snart. Vad sa du? För, för att det var ett mejl? Ja, ja, för att vara ett mejl är Jag svarar aldrig snabbt. 17 minuter till ett mejl. <här> jag låter den mogna, mogna Nej. lite. Nej, det var väldigt snabbt. snabbt. Och då, då fattade jag liksom att här fanns några som var intresserade. Och, så, och, och sen så blev de... När de sen då eh, ville trycka boken eh, och eh, de tände på manuset sen som jag skrev och sådär. Och så kom jag på den här titeln, Den hemliga kocken, som jag var ganska nöjd med. Jag har jobbat ganska mycket sen med att komma på en, liksom, en, en bra titel på boken. Att den inte bara skulle heta någonting, liksom, fejkad mat, eller så, som var mitt arbetsnamn eller någonting sånt mm. där. Utan mm. något, mer, ja, något, något bättre. Eh, och eh, Så när, de då skulle, när boken var klar så skulle de då sälja, då ska man sälja in den till bokhandeln. Men det var ju, de bokhandeln var ju totalt ointresserade av den där boken. Mm. Eh, så att, eh, de visste inte ens på vilken hylla man skulle sätta den. Om man skriver en bok om mat. Mm. Ska det ju liksom, är det den som ska ligga fram när gästerna kommer och liksom vara lite härligt ja, En matbok ska inspireras. Ja. Det där är inte, är inte inspirerande bok om att nej, laga nej, mat det sjukt osexigt <laughs> tema liksom. Alla tillsatser du bär hem ifrån affären. Så att, äh, det, det, de, köpte, de då gör ju de beställningar. Då får man ju en första mätare på intresset. Och, och bokhandlarna var super superointresserade av boken. Mm. Uh, så, och jag tror förlaget förlaget hade, tryckt den. Man hade tänkt trycka den i 2500 ex, men så tryckte de den i 5000. Tyckte de att mm. nej, vi, vi satsade lite. Liksom. Och så fick de höra det här. Och så kände de, liksom, Åh, gud vilken mina vi har gått på. Och, så, och de, vågade inte säga, eller de ville inte säga till mig, för det var liksom min första bok. Så jag fick aldrig höra hur extremt dåligt det gick eh, att sälja in den. Och sen eh, blev det i samband med bokmässan, så skulle den liksom lanseras där och så blev det några artiklar i tidningen. Så mm. plötsligt då, så tog det fart medialt. Liksom att mm. Så plötsligt bara ville alla göra intervju med mig mm. eh, och eh, boken sålde ju superbra. och De, bok, de här bokhandlarna som, de hade ju inte beställt några böcker. Så att folk kom, man hade sett eh, intervjuer med mig i radio och tv överallt. Så, så då kom de till bokhandeln och sa nej, vi har inte boken. Så att istället så såldes den på Adlibri pallvis liksom, för att eh, de hade ju tillgång till boken på ett annat vis. Liksom. Mm. Och den boken har ju sen, då, den hemliga kocken, har ju sålt i över en kvarts miljon. Eh, så mm. att, de som sa nej från början eh, mm. gjorde ju en, ett, ett misstag där. Mm. Som varför man ju varför men... säger man en kvarts miljon och inte 250 000? Eh, det låter bättre tror jag. <laughs> jag vet inte. 250 000 <laughs> då? Eller, det är lite mer än det dessutom. Alltså, men, för, men... för en bok i Sverige, det är sjukt det är, ja, mycket. Ja, det är sjukt mycket. Och så så att det blev ju... Och varför berätta hela den här historien? För att, jo, för att, för, att, för att det är en blandning av tur och skicklighet. Mm. Boken var ju säkert liksom hyfsat skriven och så där. Mm. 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 Men, men, timing Ja, jättemycket timing alltså, mm. Ganska mycket tur. Jag kan liksom inte säga exakt hur stor, men tiden var mogen. Det var, det var en kvinna som hade skrivit en bok som hette, det var lite, kanske lite tråkig titel, Köpa mat. Men den handlade om <klymmen> många, alltså hon var konsumentjournalist och ungefär tio år tidigare hade hon skrivit en bok på lite samma tema. Mm. Men den blev ju inte alls någon stor, för att tiden var inte, tiden var inte mogen. Mm. Men just den, den var ju uppenbarligen det då, när ja. boken kom ut. Det säger jag en del om, om också om idag. Då, för att det finns en koppling mellan att kunna synas ute i medier, ja. att ha tillgång till de där kanalerna, artiklarna, tidningarna, för att sälja en bok. För att det är jättesvårt nu att nå, att nå ut med mm. en bok. Mm. Om man inte är medial. Är det, är det lika lätt nu att få intervju och tv-tid? När du ser på, för nu du har släppt ett antal böcker sen, mm. sen mm. Du, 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 du gjorde Alltså den här ämliga kocken. Jag kommer ihåg, det är precis när jag kom till Sverige. Mm, alltså, det är så ja. att 2001, 2002, 2003 någonstans där. Eller? Nej, det kommer nej? 2007. 2007, just det. Jag pratade Nej, svenska, den, för jag läste... Det, det, jag trodde det är en av de första böckerna jag läste på svenska faktiskt. Jaha, var det okay. det? Ja, ja, okay. Jag aa. kommer ihåg att det var tidigt, men aa, jag glömde bort perioden jag aa, inte pratade det, svenska. Så, den, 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 kom, den kom 2007. Mm, 20 okay. Du frågade om det är lika lätt idag. Att komma med dig kanske, det, det var inte så att jag hade någon gräddfil in i media. Vi jobbade ju visserligen på en stor tidning och sådär men mm. kunde möj möjligen att, att Svenska Dagbladet som jag jobbat, de skrev en intervju med mig. Men det, det gjorde de väl med andra också som hade skrivit böcker och som jobbade på tidningen och sådär. Men så att, att det, det tog fart i andra medier, det var väl liksom just det där att, det var, att tiden var mogen att, att ähm, äh, jag tror att jag bestämde mig för när jag skulle skriva boken så här mm. att jag ska skriva den strikt ur ett konsumentperspektiv. Jag ska inte påstå att jag är en hälsoexpert eller någonting annat som jag mm. inte är. Utan jag ska skriva den, liksom använda och allting som jag skriver ska vara liksom, belagt. Det ska mm. inte vara någonting som jag tycker eller påstår eller hittar på. Liksom så där. Men hur, hur gör man då? För att, um, jag, jag, har, jag är en sån som också gillar att veta och jag brukar ställa frågor. Men hur gick det till? För matindustrin är väldigt, väldigt stängt. Det är ett stängt ja. värld och det är otroligt svårt att följa upp ursprung på råvaror och tillsatser. Och, ja. och uh, sen det finns det regelverk som är uh, otroligt... I, Alltså gynnande för matindustrin för att kunna mm. fuska. Alltså, man ser det lite, man har byggt spelreglerna så att det blir smidigt att kunna producera mat i stora mängder med, mm. med hög avkastning, med bra lönsamhet med, och att det är tillåtet så otroligt mycket. Alltså, du pratade mm. om glass innan, alltså inom glassen man kan göra i stort sett vad som mm. helst. Kan inte du förklara lite grann vad du... Alltså hur gjorde du? Går du till GB Glass och säger var kommer det här ifrån? Var kommer det här ifrån? Hur tillverkas? Kan man spåra en tillsats? Ta såhär askorbinsyra eller glukos eller... För det är ofta de första ingredienserna, typ i godis, i läsk, glass. Alltså, mm. Det är ofta så, majs, spannmål som man har gjort. Glukos, fruktos, maltos, dextros, alla de där sockerderivat som, som tillverkas. Hur öppna är de? När du kommer, hej jag heter Mats-Erik jag har en fråga. dem de öppet? Var, det, jag gjorde, det jag gjorde var att jag skaffade mycket av livsmedelsindustrins egna böcker. Mm -hmm. Alltså sådana böcker, så här gör man om olika industriella processer. Och så här, här använder man olika tillsatser till. Så här gör man. Så det var ju liksom mm. manualer från livsmedelsindustrin som jag hade. Då visste jag hur man, hur man använde dem. Sen, kunde jag, sen när jag intervjuade eh, olika svenska livsmedelsproducenter, mm. eh, då gjorde jag nästan alltid det på mejl. Jag var inte intresserad av att veta hur, hur, hur bra de hade sovit i natt eller hur de kände sig eller någonting annat. Att ha en sån den typen av eh, intervju personlig intervju. Jag ville bara, jag ville bara veta fakta. Så det var ju, och då var det så bra att om jag hade skrivit en mejlfråga så var ju den omedelbart dokumenterad. Det, stod, liksom jag hade ju det, det, det blev ju ett, ett bra underlag sen. Så att när jag sen skrev boken och hade källhänvisningar kunde jag ju hänvisa till ett mejlsvar ifrån en dom, person, ja, ett företag. Sen, sen, var, precis, sen var det inte alltid att man fick svaret exakt direkt och så fick man ställa sju följdfrågor för att Självklart ville man inte svara exakt. Det, ja, så att det kanske är på sjunde, sjunde varvet där som eh, sanningen riktigt sig. Mm. Varför är det så? Alltså man förstår att anledningen att de är så hemliga det är för att de är inte är så jäkla stolta. Nej. Och de är, de är inte så himla öppet för att det ska synas utåt. För att jag tror att en stort problem idag är eftersom det inte framstår på innehållsförteckning. Alltså innehållsförteckning kan kan trixas på mm. så många olika sätt. Så att även om du är nyfiken och vill läsa det, och jag tror att mm. många ändå läser i mm. innehållsförteckningen för man vill veta vad är det som smakar det där som är i? Vad är det som ger den här texturen? Och vad är det som, som gör att den kan hålla i ett år till exempel mm. i frysen eller, eller, eller i kylskåpet? Men för nu är det en stor debatt om tillsatser som sker. Nu är vi mitt i en liten momentum där eh, det börjar komma en massa forskning som börjar rapportera att eh, stor konsumtion och vissa tillsatser är skadligt, Skada mm. vårt hälsa. Vi börjar se att det finns en, också en, alltså en, en epidemi av olika, olika symptomer och sjukdomar och allergier. Och, eh, också fetma, som är väldigt stor, diabetes. Eh, och de där är kopplade till en rad olika tillsatser. Och en av de tillsatserna som inte är en tillsats, som är ju socker, processat socker, mm. är, är, är stort ansvarig för det. Och det börjar också märkas att det kostar så sjukt mycket pengar. Alltså bara fetma i Sverige kostar ju 70 miljarder kronor i, i sjukvård. Mm. Um, och jag tycker att det, det börjar bli dags att, att stänga lite de där portarna. Och det jag märker är att det finns en sån stolthet i Sverige över industrin. Man, Sverige älskar sin industri. Man älskar den här rationaliseringen man har gjort sedan 40-50-talet och att börja producera mat i stora mängder. Fortfarande på skolor visar man hur man gör bröd, hur man gör korv på sådana gamla filmer som industrin själv producerade. Då, Visar man det man såg chup, ja, så Korvarna! <skurv. <skurv> <skurv> och brödet! Plopp, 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 Och om man går, om man går på Pågens sida man ser deras linjer och mm. de påstår baka med kärlek, men sen man ser att de har byggt ett brödbakning där inte ens en människa kommer i närheten av brödet. Så att, för det, man vill inte ha spår och mm. mögel och så, så att det är så här skyddad atmosfär, speciellt luft, speciella filter. Just, just det där när du säger med kärlek. och så där, mm. Jag var och pratade för mathantverkare på Eldrimner, mm. deras nätverk, liksom för några veckor sedan. Och då tog jag just upp det där liksom med kärlek. Att det är, det är så otroligt utslitet ord, så att det är nästan oanvändbart. Alltså mm. Kärlek är inget tillsats. Nej, precis. Det är världens enklaste ingrediens. Liksom. Är världens billigaste ingrediens. Och lätt att skriva på, på förpackningen. Mm. Vi har gjort det här med kärlek. Och det, Ofta blir det ju problem för den som är som någon, den som gör någonting på riktigt om alla de här orden om liksom äkta, kärlek, ursprungligt, eh, lokal, lokalt. Vad är lokalt Andverk. till exempel? Mm. Är det att det kommer från Sverige eller Norden eller mm. det här kvarteret? Eller vad är ja. Och vilken del av produkten ja, är ja, lokalt ja, tillverkad? Ja, men exakt. Och, det det. och då, då blir ju... Det är, det är väldigt knepigt. Så att den som gör någonting på riktigt, eh, som bakar ett riktigt bröd, eh, och så kostar det nästan alltid då ganska mycket mer. Och så, så tittar folk på jämförpriset. Inte så så är det, ganska så mycket lite mer, äh, lite, lite mer. Ja, ja. Alltså om man kollar kilopris. Ja, ja. Nej, ja. alltså om man kollar kilopris, det är i max 20-30% ja, mer. Ja, ja, så det är lite. Ja. ja, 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 ja okay. Ganska mycket. Det är typ <laughs> ja, men i alla fall mer. Och när folk tittar på hur mycket pengar mer. man har och allting blir dyrare, mm. så det är klart att, att priset är en faktor. Mm. Om man då tittar på, på liksom det, just när det gäller bröd så är det så som du säger, men när det finns en del andra produkter så kan de kosta dubbelt så mycket mm. eh, eller mer eh, som är gjort på, på så att säga, som jag tycker på riktigt. Då, mm. Och då är man ju ett väldigt underläge för att eh, alla påstår ju att eh, eh, Ja, att, det här, att deras produkt också är gjort med bara de bästa utvalda råvarorna det är, det är mm. och kärlek inblandat. Alltid och så där. så ja. att det, det är inte lätt, och orden är liksom utslitna. Liksom. Mm. Jag har ju granskat vinindustrin nyligen. Och där är ju, samma sak funnits är det nu värre här. får man inte skriva innehållsförteckning. jag har inte, inte haft någon innehållsförteckning. Nu kommer mm. det ett, ett jätteurvattnat system eh, inom mm. EU och Sverige också. Mm. Eh, med en massa galna undantag som jag tycker. Mm. Men fram till nu, då, under över 40 års tid, när man införde innehållsförteckningar på livsmedel, så, så lyckades ju alkohollobbyn få bort det på alkoholprodukter, inklusive vin. Mm. Och då, om man då gör vin, man bara låter, man gör det på traditionellt sätt, så kallat naturvin, och låter det jäsa spontant och inte tillsätter en massa tillsatser, man får ju använda 68 olika tillsatser och processhjälpmedel i vin, om man då skippar allt det där, Ja, hur ska man, hur ska, hur ska man då när man säljer den produkten som då kanske kostar lite mer än, än ett industrivin, hur, hur ska man vad ska man skriva på den? För att på de andra så står det ju bara liksom att Åh, det är, det är liksom gjort på den. Det är liksom bara valt ut de bästa druvorna, det är odlat fantastiskt här och där, det är en familj sedan 1443. Ja. Och, och Jean-Pierre, ja, Loire, ja, ja, Dalen, tolfte generationen. Ja, exakt. Ja, exakt. 12 ja, men precis. Om man då har <gjort>, gjort, gjort vinet verkligen så, hur ska man, vad finns det för ord kvar? Liksom? Mm. Där, ja, det är Ida äh, Sundqvist i mm. Aftit. Fem, tror jag, första säsongen. där Hon, just, hon hade lite, lite, lite hopp att det här nya regelverket som kommer ta, börja verka i december i år skulle göra skillnad. Men det man ser det, det är det som du säger, det är ett system som har blivit godkänt mm. bara för att den är så anpassad för industri igen. Ja, så det, jag är tillbaka till min fråga. Hur, varför är industri så fri? att kunna producera maten precis som de vill. Och det jag försöker göra nu är att zooma ut lite grann för att förstå hela strukturen. För att som konsument, man går på Systembolaget, man går på Ica, Coop, Willys, alltså man går på, Willis, man går på butiker och, och där ser man inte det här världssystemet, det här spindelnätverket där det finns så mycket intresse höger och vänster. Och varför staterna går med på det? Varför Livsmedelsverket inte skruva hårdare och sätta mer press på dem? Och varför... Har du, du en bra förklaring? Är det bara lobby? Är det bara för att de är bättre på att lobba? De är bättre på att forska. Finns det forskning, underlägg, bakom all den här fusket? Och varför, och varför det fortsätter? Jag vet inte. Men jag, jag bara ska säga en grej innan jag svarar på det. Att mm. Det som jag insåg tidigt, att det som var ett, liksom ett intressant tema för mina första böcker, i alla fall och även vinboken, det är ju liksom skillnaden mellan den här kulissen man bygger upp, och det är det som du är inne på och verkligheten bakom. Och att och Det mm. finns liksom ett stort liksom, spänningsfält. och Det är det som, det som där mina böcker har befunnit sig. Att liksom, mm. egentligen bara förstora upp innehållsförteckningen och visa vad det här egentligen är. Och mm. att och, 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 så komma bakom kulisserna. Och att livsmedelsindustrin lägger ner så många miljarder på själva marknadsföringen. Mm. Och Nu kommer lite grann svaret på frågan om, om det här med hur, hur det kan liksom pågå. att Eh, konsumenten vill ju, alltså att när man säger att det är mamma Skans köttbullar, de heter kanske inte så längre men liksom de har gjort det och, liksom, och det är farmor och mormors recept och, och den där stilen. Ja, Emilskinka. Ja, men sådana grejer. Det är ju, att, det finns, det är ju också att Konsumenten vill lite grann gå på det. Alltså att, att det, det finns ju en, vi är lite medansvariga. Vi, vi skulle ju vilja. Det, de spelar ju på en känsla av att... Mm. Egentligen så är det så här att för, för länge sedan så, på, liksom i ett, ett bondesamhälle så tillverkade man mycket mm. av det här själv på gården. Och man kände till hur det gjordes mm. så, eller så kände man den som gjorde det. som man hade det fanns en, en närhet till det hela. Liksom. Mm. Sen när, man då, när vi har liksom lagt över det här på industrin så är det en, det är en förtroendefråga. Att, eh, okay, jag har, vi jobbar på ett helt annat... Vi, vi har inte tid och vill inte och orkar inte och kan inte. utan eh, Ni får göra korven. Mm. Ni får göra baka brödet. Ni får göra det. Mm. så, så jag gör jag någonting annat av min tid. Men är, det inte, är det inte då vad staten borde göra? Skydda, alltså, skydda sina invånare? Ja. Skydda, skydda folk som inte vet? För Jag vill inte ha bälte till bilen. Jag vill dricka ett glas vin och sen köra hem och kanske i början så att jag, inte, mm. kanske om jag inte... Och då staten kommer och sätter regelverk, sätter en ramverk som gör att det är döpt det där mm. får du inte göra för det risken är här och här. Och nu har vi risker som är avslöjade. Vi vet att tillsatser i mat, processad mat, näringstom alla färgämnen, konserveringsmedel, inte minst nitrit, nitrat. Alla de, de påverkar våra kroppar och gör oss sjuka i det långa loppet. Och det är mycket vi inte vet än. Mm. Och samtidigt låter företag som säljer sina produkter komma fram till butikshullorna och ställa sina produkter utan att bli, att bli bekymrade. Ja och, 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 och om, man, om man börjar med själva den här änden som har med fusket att göra, att jag tycker ju då att Livsmedelsverket är liksom extremt tama och har alltid varit. Och hade, mm. de, hade de varit på hugget och mm. verkligen eh, satt press på företagen och, och så hade ju, jag hade ju inte kunnat skriva de här böckerna. När, när, <clears throat> när min första bok kom ut så blev det ju, satt ju många paneler och debatter. Och, och Någon gång så var det med Livsmedelsverket. Och, Eh, han som då var chef för tillsynen eh, nationellt. Liksom. Det, det, tillsynen sker ju egentligen i kommunerna. Ute i alla, alla kommuner, vilket är ett galet system i sig, liksom ska, om du upptäcker att en produkt som är fuskig då ska du anmäla det till din lokala, ditt miljö, lokala miljökontor. Alltså kontoret där produkten är eh, Nej, där, där, nej du? där du har köpt den. Där, okay. där, där du, om du bor i Laholm eller, okay. eller i, i ja, det Anna, Anna Fanholm var här och sa att om man, om man upptäcker en produkt som, mm. är, som, man, som påstår mm. fusk och påstår att det här är så fast det inte är så att man ska leta på förpackningen, ursprungsstaden, där ja. produkten är tillverkad, och anmäla i den staden. Ja, det kan man göra också, men, men okay. det som de som har tillsynen, är, det är utlagt lokalt. Men vi, vi, mm. vi struntar i det. Utan det, det. Det jag pratade med, det fanns ju ändå på Livsmedelsverket, de som hade eh, koll på, eh, liksom en övergripande koll och regelverk mm. och sådär. Och den som då var chef för det, han, jag var i en debatt med honom när min första bok kom ut och så sa han, jag när jag läser din bok här, liksom, det är ju liksom 50-100 olika typer av exempel på eh, ganska tydligt vilseledande av konsumenten. Så här, eh, det är konstigt att du har upptäckt det och inte vi. Så han. Mm. Det var ju ganska ärligt. Men vad, vad är det med dem då? Är, ja. de, är de dumma? Är de inte utbildade? Är de, är de manipulerade? Va, Den är... det, det analys som jag gjorde då ja. och, och de närmsta åren, det var ju att äm, de hade inte fokus på det alls. Utan det, det de hade fokus på var det som de kallar livsmedelssäkerhet. Att, är det inte äh, det här alla, livsmedelssäkerhet? Alla, alla, ah. hygien, alla hygienfrågor och liknande. Det var mm. det de tyckte var... Jag skrev ju en bok även om det. Hur hur, hur jobbigt det var att driva något småskaligt för att man måste följa regelverk som egentligen har kommit upp, uppstått mm. genom problem som uppstår när man tillverkar mat i extremt stor skala, typ i en fabrik. Och då blev det liksom väldigt krångligt att typ vara eller mm. bagare eller något annat. Det, det har vi kommit på här bakom micken med alla gästerna, att det, det är svårare att göra rätt än att göra fel. Mm. Det är svårt. Mm. Om man inte använder en massa rad olika tillsatser och, och alltså hjälpmedel och, mm. och inte använder råvaror som innehåller en massa pesticider och konstgödsel, det är mycket svårare. för Om man vill att sin produkt ska komma fram till kunden märkt på det här mm. sättet, då krävs ju en märkning. Det krävs ett kontrollenhet, det krävs en certifikat. Och det, det är mycket mer krångligare som, och dessutom kostar pengar. pengar. Det kostar mer och det är krångligare att göra mat som är rent mm. på riktigt än att göra någon slags blask är som är ju färgat, smaksatt, motioniserat och trixat. Och sen lägger man pengarna på marknadsföring för att skapa en bra förpackning. För när man har en dålig mm. produkt, då måste man ha en superbra förpackning och marknadsföring. Mm. Nej, Det är ju bakvänt att det ska vara så mycket svårare. Det är sjukt. Det, det, det har jag ju fått många... När jag har, alltså det, det som var intressant för mig själv personligen var ju mm. att jag var ju journalist på en tidning på en stor redaktion och mm. eh, tyckte att det var, ju liksom, det var livet. Det var det enda jag liksom kunde och det var det enda, jag, tyckte att det var, jag gillade verkligen att vara journalist på det viset. Då. Mm. Men när jag, bör, när jag började skriva böckerna, då var jag ju runt och föreläste över hela Sverige, ungefär som du reser runt. Det är fantastiskt mm. att upptäcka Sverige på det viset. Liksom. Så jag är ju, mm. Precis som du förmodligen, har varit på över hundra platser i Sverige och föreläst. Och böckerna översattes också till andra nordiska språk. Så jag var i Norge och Finland och lite Danmark och sådär också. Eh, och då fick jag ju, jag bytte ju liksom helt umgängen kan man säga. Så att ja, nu börjar jag ju känna en massa mathantverkare, kockar och bönder istället mm. för, för andra journalister. Det blir journalister. godare mat hemma. <laughs> ja, det blev det ju också. Och sen, <laughs> precis. Men sen slu, så jag slutade ju som journalist då på mm. tidningen. Eh, utan jag var ju bara föreläsare och skrev nya böcker. Och, och fick liksom en helt annan vad ska man säga, kultur och umgängeskrets. Och upptäckte något helt nytt. Och det var ju fascinerande och fantastiskt häftigt för mig. Går det inte att kombinera både och? För det, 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 jag känner att det saknas granskningsjournalister. Mm. Alltså om man bortser från Kalla fakta och lite mm. av de program som granskar ju mm. industri, eller orättvisa och så vidare, att ja, det saknas ju granskningsjournalistik som skulle komma i dagens, alltså i vårdagen, mm. när man kan om faktiskt skriva över saker som inte, som inte är bra. Jo, visst. det går absolut att kombinera. och Det var det jag gjorde också. Det var bara att jag mm. jobbade inte längre på, på, en, på tidningen, utan jag Nej. skrev ju böckerna. Och de var ju de är ju journalistiskt skrivna liksom, och mm. granskande, så att jag fortsatte ju med det inom olika fält. Jag granskade ju, eh, lite mer om livsmedelsindustrin och så där, mm. i Äkta Vara som en bok hette. Sen fortsatte jag ju med att granska restaurangbranschen i en bok som heter Saltad Nota, mm. som jag kanske har här någonstans. Så där, mm. lite där. Eh, och, jag har läst alla dem. Och sen har och sen, och sen, och sen det blivit vinindustrin och ja, lite olika. Mm. Chateau Vadot. Ja, jag, jag har skrivit två lite mer positiva böcker. En som, ja, heter, Smak en som heter Smakernas återkomst som handlar om mm. alla råvaror och eh, årstidsmat. Och sen Naturvinsboken. Och sen mm. en bok som heter Måltidens magi som handlar om eh, mm. vikten av att äta måltid tillsammans. Och att eh, det är så lätt att, att det är på olika sätt. Liksom, mm. Hemma prioriteras ner, sport Men också alla offentliga, en skolmatsal till exempel, där har, man ju haft, där har ju fokus varit på hur många kronor lägger man per portion och det har varit det viktiga. Mm. Men det stora problemet på många skolor är ju att det är kaos i skolmatsalen. Att det, är, det är ingen skön... Miljö. Det är ingen skön miljö, ingen skön ro, utan eleverna kastar sig in för att så snabbt som möjligt slänga i sig någonting, stress och sen mm. sticka därifrån. Mm. Och det är klart att då blir det ju en otroligt dålig matupplevelse. Det påverkar hur man tar upp näringen och så där, men på hur man mår, hur mycket man äter. Och sen så mm. är man hungrig på eftermiddagen och så går man och köper godis. Det är ju liksom en, ett givet mönster. Ja, och det är där man räknar bara alltså, pengar. Kronan som måltiden ja. kostar det, och sen man tittar inte på det allt som är omkring. Att det är ett sånt miljö att det påverkar betyg, det påverkar koncentrationsförmåga, det påverkar hur länge lärarna vill jobba på den arbetsplatsen. Ja. Alltså man ser nu, För mig som åker runt också ganska mycket, jag ser de där Matsal. Där kockarna får möjligheten att faktiskt laga mat på riktigt. Mm. De får bra råvaror mm. som är eh, ofta från lokala, ekolokala producenter. Eh, jag säger ekolokala för att bara lokal känns mm. bara inte så mycket uppgradering. Eh, att man har besprutat sin purjolök eller sin potatis lokalt, det blir inte ett bättre potatis. Alltså när besprutat är inte bättre. Så det är därför jag säger ekolokal, mm. för nej, det är ett nej, viktigt begrepp. Besprut. När är när Och det där, om det är lokalt, det är bra om det är ekologiskt också. För det är din mark, det är ditt landskap, det är din grundvatten. Och det är inte om man tänker utifrån sig själv. Men att i de miljöerna, där kockarna faktiskt lagar man ser det är mycket mindre från sjukt varo. man ser det är högre betyg, det är bättre koncentrationsförmåga, det är bättre matmiljö också. Och det är någonting som... Vi utsätter barn väldigt mycket. Jag, jag, vill, jag vill spela ett avsnitt om, om skolmat, offentlig måltid, mm. äh, som kommer så småningom. Så att, äh, det blir mer om det. Mm. Kan vi äh, gå tillbaka till, äh, till vinet? Äh, för att äh, nu det var det här... Det är tydligt att det finns en lobby. Mm. Det finns organisationer som är väldigt starka, som har väldigt mycket pengar och som kan styra hur äh, maten skyltas och beskrivs och vilka termer som kan användas. Alltså det är någon som har bestämt någonstans att man kan skriva c-vitamin när man stoppar askorbinsyra i apelsinjuice mm. och man kan inte skriva c-vitamin när man stoppar askorbinsyra i mjöl mm. till exempel. Mm. Det, är, det, är, det är inte konsekvent? Nej, för att c-vitamin... Det är klart om man ser ett apelsinjuiceflaska och det står c-vitamin som tillsats. Mm. Det är inte så konstigt. Jag vad vadå? Det är som när man köper ett mjölpaket och det står gluten. Mm. Eller man köper ett bröd, det står gluten. Mm. Och där är det ett stort skillnad på gluten som tillsätter atomiserat, i ett i en bröd, mm. för att kunna pumpa in mer luft, som hur det påverkar kroppen, kontra gluten som naturligt bildas i mjöl som man blötter och fermenterar. Det blir ett stort skillnad. Och där ser jag också att, äh, att de har fått fri hand att använda begreppet som vinsyra citronsyra mm. när vi vet att det är inte det är inte citron, uh, citronsyra det är, det är en ganska vanlig tillsats i vin, eller hur? hur? Hur gör man citronsyra Har du koll på det? Hur tillverkar ja. man det och vad? Citron, det, det gör man ju, men jag kan inte redogöra exakt för den processen. Jag glömde bort, det var ett tag sedan jag skrev om det där. Men det, det är ju en, som när man gör mycket, det är även när man gör mycket av de här vitaminerna. Som mm. Om det står att det är tillsatt någon form av vitamin. Det, kan ju vara, det är ju liksom, eh, eh, ganska avancerade eh, industriella processer. Mm. Med oftast ett ursprung som man tänkte, va? Kom vitaminet därifrån? Är det från en mineral eller mm. är det från det eller det? Så att det, det är ju det är något an helt annat än det man tror när man tittar på ja. Och det är något helt annat än... Det är ju, liksom, det är någon, det är, det är ju en sak när man har en, en riktig... Alltså det är mitt, Min huvudsakliga kritik mot tillsatserna, förutom då som det vi har pratat om länge nu, där hur man att man blir lurad av en produkt. Man tror mm. att man köper någonting och så, och så är, är det använd, används eh, de här tillsatserna då för att liksom sminka upp den produkten och så, så eh, kan den se ut liksom lite grann eh, som, eh, som den avbildas på förpackningen och i reklamen. Att, att tillsatserna är en slags kosmetika på det viset. Och så blir man lurad. Det är liksom en aspekt. Men det är en, annan, en annan aspekt är ju att, att eh, man Eh, tills, och Det har ju också med sminkning att göra kan man säga. Då, men att när man i den industriella processen behandlar de här råvarorna, de som sen står på innehållsförteckningen att man har haft med det, det ena och det andra i, i riktiga vanliga råvaror. Om man behandlar dem så brutalt i industriprocessen så blir ju resultatet alldeles för... Det ser för taskigt ut, det smakar för taskigt, det är, det är för trist. Liksom. Och mm. Då använder man ju tillsatserna för att liksom sminka upp produkten. Och då undrar mm. man ju hur, hur det är, hur, hur ser det ut med näringen där. Eh, och hur, ser, hur, hur, liknar, hur långt äh, befinner sig egentligen den produkten från när man tillagar, när man gör den här i, på, liksom på ett eh, eh, mer varsamt sätt? Då. Mm. Så du pratar om mm. alltså processen i sig, inte bara ja. råvara. Det finns råvaran, ursprungsråvara, mm. sen det finns tillsatser som man kan förbättra, en textur, ett smak, ett utseende. Och sen det finns ju processer, det hur man piskar. Ja, idag pratar om, man ju om ultraprocessade, och ultra, det är ju de ja. produkter som är extremt mycket processade. Mm. Och det är sådana som då väldigt lite liknar eh, så att säga originalet, och där, mm. där det är extremt långt ifrån råvarans ursprungliga mm. eh, egenskaper, kan man säga. För det, det jag kan märka, till exempel om, man har, om vi ska prata bröd nu, för det är ändå mitt expertområde, det är att om man tar en, ett bra mjöl som innehåller mycket näring, som ett mörk härlig färg mm. och som smakar fantastiskt. Om jag skulle ta den i en degblandare och piska den i 15 minuter och skapa en oxidation, då kommer jag att tappa färg. Jag kommer att tappa smak och man kommer märka att det finns ett näringsförlust. Och det är fortfarande bara en liten assistent. Mm. som krockar. Så jag kan tänka mig att om man går in med strålning, mm. belysning, eh, homogenisering, friktion, öktryck, vakuum, alltså man tillsätter ja, en rad olika... Det, ja. Och de där finns inte på innehållsförteckningen, men det påverkar råvaran väldigt mycket. Mm. Kan, kan du få veta den typen av processer i en, i en slutprodukt om du frågar industrin? Kan man ringa... Det det, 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 ja, det kan man... <coughs> uh, det är nog uh, inte helt lätt. Det, kan, det beror på, det är väl olika företag och sådär. Men, mm. men det, är det inte offentligt? Borde de inte vara offentliga? Det är mat som folk äter. Varför är det inte offentligt? Kan man gå in på ett fabrik och få, och få visning och få, se och få förklara att hur den här korven görs, hur den här räckosten. Och det här? För man, man ser bara de där... Ja, men de där youtuber som är inköpta av själva industrin som går i fabrikerna och säger oh, ”Kolla, de använder riktigt bacon när de gör så här”. Mm. Och sen man, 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 man ser man att det här är bara så, köpt, mm. det är inte på riktigt. Mm. alltså Hur lätt är det att ta sig in på... det Det krävs ju liksom en slags undersökande mm. journalistik för att få, mm. få veta det. Och behövs, vad är de där soldaterna? Vi har de, så här olika, olika föreningar som jobbar med miljö och djurrätt och så, de tar sig in i i mm. uh, grisstallar på natten och filma verkligheten. Vi har en sån i Frankrike som är väldigt duktig som heter L214 som är ett lagtext som har med. Och De, de går mm. in där och, och de filmar och sen de kopplar direkt. In i djurskydd, ja, de Ja, mm. de, de, de bryter sig in, vilket är lite olagligt. Men mm. det här är, de kallar det för civil och, lyda, och jag är inte emot civil och lyda, så länge det är är våld. Uh, jag tänker att det, det är väldigt bra, det behövs. Man kan inte förändra ett system. utan men gör de byter... ungefär som Djurens Rätt? Och de kopplar direkt till varumärket. Mm. Så efter att de har varit där och filmat, de visar förpackning, och på förpackningen det blir det ganska stor kontrast när man kan se mm. båda. Uh, var, var uh, varför, varför gör vi inte så? Vem ska göra det? Varför har vi ingen granskningsjournalistik? För du är en granskningsjournalist, men då hamnar du i en väldigt så här, nischad, där det, det blir bok och så. Men varför finns det inte plats för den typen av journalistik Vi har reportage också, Uppdrag eh, har jag gjort, ja. eh, om, om eh, till exempel eh, vinindustrin. Ja. Eh, jag kommer ihåg, jag såg den också. Ja, när, när, nej, när de sitter... Ja. Mm, ah, vad har du i ditt vin? Mm, ah. och, och, då fick jag, precis, och då fick jag svar från några, mm. apropå det frågade hur man får veta om processer och vad det innehåller och så där. Mm. Och då var det ju eh, några importörer som jag frågade. Jag ringde ju inte till vinproducenterna i Frankrike, eller Italien eller Spanien, utan det var ju importörerna då, här i mm. Sverige som tjänade som jättemycket pengar på att sälja till Systembolaget. Och de svarade, ja men det var det flera som svarade, nej det, vi kan inte tala om vad det här, det här vinet innehåller, det är en affärshemlighet. Apropå de mm -hmm. fråga där. Apropå, hemliga de, recept. De, de såg, ja, hem, hemligt recept. Ja, hemligt recept. Och, och det, det hemliga receptet, ja, alltså, I vin. Vin, ja. att göra vin, i det hemliga receptet är ju uppfanns för 8000 år sedan i det man tror nu var i Georgien. Mm. Det är väl det liksom det, Ja. Ja. Det går längre och längre tillbaka. Men vindruva senare, ja, senare. och ja, tid och kunskap. Ja, vindruva som ljusen som får, liksom, får fermentera och jäsa mm. och så blir det vin. Och sen finns det ju en massa hantverksskicklighet kring det där. Men det är ju egentligen grundreceptet. Så att, mm. eh, mer komplicerat än så är det ju inte. Mm. Eh, och jag, jag tänkte på när du sa att det fanns en, en fransk undersökande grupp som, som var inne i djurfabriker. Fransk eller om det var möjligen en belgisk undersökande journalist. Jag, jag tror att det var en belgisk. Men han, var i alla fall, han kontaktade Stora Vinslott i Bordeaux mm. eh, och eh, i Frankrike. Och eh, så sa han att jag, jag skulle vilja vara praktikant här. Skulle jag kunna bara få jag jobba gratis och, och, det, och lära mig lite? så Jag går på en utbildning. Och så var det någon, någon av de här eh, vinslotten som sa ja och eh, Han hade dold kamera och valraffade som det heter på journalistspråk, och, och eh, filmade liksom, saker, vad som hände. och Dels var mm. det då om, om, om all besprutning och det gick till, och så där. men sen i själva vineriet. Och, Visade, de visade i reportaget då, reklamfilmerna från, här ligger vinerna på, på stora eh, ekfat och här får de sin, sin smak och sådär. Mm. Fast egentligen så stod de ju och hällde i, i ekchips. Och de hade, han stod, de, I filmen så ser man hur de står och häller i eh, massor med, eh, olika, med pulver i vinet, olika kemikalier, plus då ekchips som ska smaka, ge smaken av ek. för dem. Mm. Eh, Det är liksom effektivare. och eh, Billigare? Billig och billigare. Det är mycket, mycket billigare och Ja, väldigt mycket billigare. Mm. Så att den, den, den var väldigt rolig. Och, och, ja, roligt, är det, jag vet inte. Jag, jag oh. tycker, ja, det Men där är, är min det, humor. Är, det, är det tillåtet att göra så? Ja, det är tillåtet. Kan du i är, Sverige är, gå in i en fabrik och filma hur jaha, de gör? Att göra så, och, att, göra så. Ja, jo, att filma dold kamera? Ja, jo, det har ju till exempel uppdraggranskning har ju gjort jättemycket. Mm. Rent etiskt, bland, det är liksom en etisk fråga bland journalister. Och då har i alla fall själva tanken har ju där varit att om, om man inte kan få fram den här informationen på något annat sätt, mm. då är det liksom den ska man säga, sista åtgärden att filma någon i smyg. Och det har ju gjorts många gånger. Och då har jag, ibland har det kommit fram väldigt stora avslöjanden som inte bara handlat om matindustrin och mycket annat. Liksom. Mm. Och det är tillåtet att ja, göra det? Ja, det, ja, det kan man göra som, som ja, journalist? Ja, alltså. okay. ja, ja. För jag hade läst att man fick inte fick typ spela in till exempel ett samtal om, mellan två personer. Att om man är med då, då jo, går det men bra. Man, ja, just det, man måste det, vara det, med, eller hur? Man ja, måste vara med ja, fysiskt. Det andra kallas ju buggning. Och det är det som ja, det har disku mycket diskussion om polisen. Om jag fäster mm. en mikrofon här och får information. Och jag, och sen lyssnar jag på vad du och din tjej säger. Det är inte tillåtet. Men att spela in ett samtal där jag själv ringer upp Mm. och dig och spelar in det. Du skulle lära dig en massa det saker ja, om du fick en ja, sån ja, diskussion. <laughs> ja, ja, så att det är skillnaden. Ja. Men den visste du redan. Mm. Mm. Men, men om du själv deltar i samtalet får man mm. Okej, okay. vad bra. För det är det, det, det jag försöker komma åt nu, det är hur vi, kan, hur vi kan ändra på systemet. Det känns inte som att systemet vill ändras av sig själv. Det mm. känns som att industrin, matindustrin dryckindustrin, de, är, de, är väldigt, ja, men de väntar tills det kommer piskan, att det kommer någon avslöjande. Ja, alltså det, det är väldigt lite som får allting att röra på sig. Alltså tänk på inom vin hur många år man har, man, har, man har frågat efter, man har, man har skrikit efter en innehållsförteckning. Man vill veta vad finns i den här chateau bla, bla, bla mm. som man tror är tillverkat mm. i Chile, Nya Zeeland eller Sydafrika, men i själva verket är tillverkat i till Simrishamn. Mm, mm. Alltså, att det är bara stabiliserad druvjuice som kommer i en stor tank och sen som tankas ut här i Simrishamn och blir till vin här på svensk mark och fortsätter behålla sitt... Eller om man skulle tänka sig ett bröd som påstår vara surdeg, och fullkorn, och andverk och stenungsbakat när man egentligen bara kränkt de där begreppen och använt ett mjöl som är eh, alltså fraktionerat så att man har stoppat lite kli i vitt mjöl, man har färgat med brännsocker, tillsatt gluten, använt jäst, yes, stoppat lite rutet mjöl som skulle kallas för surdeg och sen kan sälja en produkt som påstår vara surdegsbröd. När vi vet att det finns LSO-fördelar av att äta surdegsbröd på grund av att det, eh, det går långsamt att fermentera ett bröd på surdeg. Det är det som skapar andra processer som gör att ett bröd, som den du har framför dig, är nyttigare och hälsosammare och gör det mätare och är bättre för din kropp och godare. Och att industri kommer kunna använda de där begreppen. därför jag regerade förut när du sa att det är mycket dyrare. Och så. Det här brödet kostar, kostar 75 kronor. Det är ett kilo och det är MR. Det är ett kulturspannmål som är standmallet. den är fermenterad i ett dygn. Den person som är utbildad, som är skicklig, som har tagit massa olika moment i mm. den processen. Och det är mycket som kan gå fel under den här processen. Och uh, 75 kronor för ett kilo bröd. Vad kostar ett kilo bröd, ett vanligt så industribröd? 50-60 kronor mm. ja. Kilo. För Det är det ofta man blir rörd, mm. för att ett mm. bröd kostar 29,90, mm. men det är 400 gram. Mm. Och, och men jag vet att det är viktigt att man ska gå efter, och det är likadant... Luft kan man andas, ja, alltså man behöver köpa luft. som också är upppumpat. Liksom, att ja. Om man går efter lite priset där så blir man mm. lurat. lurad. Nej, men jag vet, så att jag, jag kanske tog i att det, att det är, vad, var, vad sa jag, ganska mm. mycket dyrare? Du tyckte det var lite mycket dyrare. Ja, det är viktigt med orden. <laughs> lite dyrare, men det, det, är också, det beror på hur man räknar. Mm. För om man räknar miljö, biologisk mångfald, mm. vatten, övergödning, Immunförsvar, tarmflora, mättnad, gastronomisk, alltså smak, nytning. Uh, tugga, tugga, för det är hårt skorpa, man måste tugga, produktion av saliv som skickar massa enzymer i magsäcken. Plötsligt, det att det kostar 30 mer känns putt, putt, liten egentligen. För det är det. Varför äter vi bröd? Äter vi bröd för att få kolhydrater och proteiner? Eller äter vi bröd för att få kostfiber och mineraler? Och om man ska jämföra ett industribröd som kostar 50-60 kronor kilo kontra ett sådant bröd som kostar 70-80 kronor kilo. Alltså om man får mer än 3-5 4 5 gånger mer av järn och magnesium och man får eh, kanske 40-50 gånger mer kostfiber. Så det är fi alltså fibern som kommer gynna vårt tarmflora och förbättra vårt immunförsvar eh, och, och, och göra att man mår bättre. Och det är också bra för blodsocker och så. så att, ehm, Nej, det är en det. helt annan ekvation då. Det, det, absolut. Det beror på hur man räknar. Ja. Och skulle det, påstå, skulle det stå på innehållsförteckning skulle man börja räkna, sluta räkna, att jämföra bröd kontra bröd baserat på kolhydratet protein, mättad och mättat fett och så vidare? Att man skulle börja räkna i, i näringsvärde kontra vikten mm. uh, och att det skulle också stå vilka insatsmedel som har kommit in, inklusive processtillsatser. Mm. För det finns någonting som heter processtillsatser. Och de hamnar aldrig på innehållsförteckning. Kan vi prata lite om, om det? Kan mm, ja, du beskriva vad, vad är en process tillsats ja, och är och varför de behöver det inte stå defini på... Er. Definitionen på, på sådana här processhjälpmedel är ju att, de är inte, alltså att man använder dem i processen och de är, ska då inte vara kvar i själva produkten till skillnad från en tillsats som finns kvar i produkten när man köper mm. den, Eller bara vara kvar i mikroskopisk mängd eller liten mängd. Eh, men de är ju eh, viktiga. Man är att, nu mm. Om man tar med vin till exempel, så har ju då eh, livsmedel som jag sa, vinlobbyn och alkohollobbyn eh, sluppit innehållsförteckningar under så här superlång tid. Mm. Och nu då, efter en massa eh, debatt i, på EU-nivå och eh, konsumentorganisationer som har krävt, så ska det bli innehållsförteckningar även på vin. Men då med sjukt många undantag. Nummer det behöver inte vara på, på flaskan. Till skillnad då från när du står i en affär och köper en korv eller vad sjutton som helst bröd så finns det ju alltid en, ett tuggummi. Det finns mm. en innehållsförteckning. Men inte på vin, utan då kan man istället ha en QR-kod. Och då måste du ta upp din telefon. Och när du då ska jämföra olika, så, och i bästa fall har du en telefon, och i bästa fall är den laddad, och så, ja, så kan du komma in där. Det är undantag nummer ett. Mm. Och jag förstår varför. Det är för att de tycker att det är Estetisk. de, estetiskt. Det, det ska ju, om det, man skriver att det här är så fantastiskt 22 lyxigt tillsatser. så står det liksom till... Det, och Det är liksom den ena grejen. Men sen kommer man in på det här som du sa med processhjälpmedel. att eh, På vanliga livsmedel behöver man inte heller ange processhjälpmedlen på utan Man behöver bara skriva dit eh, vilka tillsatser det är. Mm. Eh, så att processhjälpmedel behöver inte deklareras på ett vanligt livsmedel heller. Mm. Men eh, eh, när det gäller vin så har de lyckats göra en annan gränsdragning. Så att flera av de saker som eh, alldeles uppenbart skulle ha deklarerats på ett vanligt livsmedel behöver inte skrivas på vinet. Okay. Eh, till, har du exempel ett exempel på till exempel gäst. Ja. Så att eh, Om man gör vinet då på, som jag tycker, då, riktigt och ursprungligt sätt, mm. då tillsätter man ingen gäst men, det är gäst som gör vinet. Det, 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 det är, är naturligt. Vad är det för jäst de tillsätter i stora fabriker? De, ja, de tillsätter ju gäst för att, eh, eh, dels att de, liksom, de har ju dödat den, den gäst som finns, oftast med svavel. Gästen finns ju, gästvamparna finns ju i vingården, mm -hmm. själva odlingen, och sen även i vineriet, i atmosfären. där, De tillsammans bidrar ju till att skapa ett unikt vin från den platsen. Mm -hmm. Det som vinindustrin ofta gillar att prata så mycket om, att det är terroir, från ett visst plats. Men det har man, liksom, mm. det, det har man så att säga, tagit död på. Istället tillsätter man gäst och den kan sen påverka vinets smak. Så att om man vill att det ska smaka jättemycket av passionsfrukt eller svartvinbär. Då finns det ett speciellt gäst eller, som ja, är köper ett man det, köper man det. Och en del görs i Kina. Eh, så, så att de här viner som kommer från Chianti i Italien eller någon annanstans, då har, då har man köpt ett, in ett kinesiskt eller något, eller gäst från ett tyskt företag och så, som har en viss eh, smakprofil. Och mm. sen, kom, sen skriver vinskribenterna, och det här smakar si och så. Ja, det var ju eh, rätt mycket, inte alls från den här sköna druvan, utan det var, var gästen som var inblandad. Och då är det ju väldigt speciellt då att när, man, eh, när det nu kommer den här urvattnade innehållsförteckningen så behöver man inte ange att man, om man har tillsatt gäst eller inte. Mm. Det är ju liksom en rätt stor skillnad mellan ett, den här typen av... Spontan, Finna, naturligt och, ja, gäststam ja, som finns på en gård. Och sen finns det gård, att åtskilja andra. Om de, Liksom sånt som annars, skulle kunna fin som annars finns naturligt i vinet, om mm. man har tillsatt det. Mm för att det finns liksom för lite av det, eller någonting, sånt, som okay. syra till exempel. Om mm. man då tillsätter det behöver man inte heller ange det, för det finns ju också naturligt i vinet. Okay. Uh, Så ja. det, det som skulle räknas som en stor framgång för oss konsumenter mm. är egentligen en, en helt... Uh, ja, det är ett litet akut åtgärd de gör, för att ja. det går och det kommer inte påverka den stora marknaden. Och det kommer inte göra, göra det enklare för oss att gå till Systembolaget och, och köpa ren vin som är äkta. Nej, det, det, nej. Men finns, säga, finns äkta vin på systembolaget? Det är ju svårt att hitta. Alltså. Det, det, det går att hitta. Det, det kommer mm. in på tillfälligt sortiment. Det kan finnas några enstaka. Det som jag kallar liksom mer äkta vin är ju det som brukar kallas naturvin. Och det, då har, har det ju gäst. Eh, spontant. Man har inte tillsatt någonting. Man har inte tillsatt någon av de andra tills, tillsatserna som man pratar om och mm. inga alla av de här andra industriella processerna som man använder. Mm. Man har inte klarnat vinet med något man har inte Man har möjligen filtrerat det ytterst lätt, men inte med sådana här mikrofilter och sånt där. Mm. Och så kan man tillsätta, man inte, kan man tillsätta en gnutta svaveldioxid, mm. eh, mm. möjligen, eller inte alls. Det är liksom, eh, ja, och det då, finns lite olika. Och det, är, ja, det jag men, förstår är att det då, ett visst litet mängd. För ja, det, bildas, mycket, det bildas fria, ja, svav, ja. Det fria sulfiter. Ja. När man fermenterar druvor, ja. det bildas naturliga lite. Men ibland det räcker inte till för att kunna ge vinen en bra hållbarhet så att den beter sig fint ett, ett, några år efter. Ja, så att en del, en del mm. de som är riktigt hårda, de, de tillsätter inget svavel alls. Liksom. Mm. Ingenting. Mm. Och så finns det de som tillsätter lite och mm. mycket mindre än vad, man, vad som är tillåtet i till vanligt vin. Mm. Så att det är det som kallas naturvin. Och egentligen är det ju, tycker jag, att om man, jag är lite specialintresserad av ord eftersom det är mitt jobb. Mm. Eh, och när man säger då, surdegsbröd och Eh, naturvin. För en del människor låter det väldigt pretentiöst. Liksom. Fan, liksom, mm. vi, jag gillar bröd och vin. Varför måste det vara surdegsbröd? Mm. Varför, varför måste det vara naturvin? Ja, men det, det, det kallas ju på oss, i språkvetenskap kallas det retronym, när man måste uppfinna ett ord. Mm. Var, varför, varför är det inget specialord? för Tillsatsbrödet eller för, för gästbrödet. Besprutat eller för, potatis. Var, varför det ursprungliga brödet som gjordes på surdeg. Varför mm. är inte det som är bröd? Och alla andra tillkommande grejer historiskt som man, där man har på olika mm. sätt mixtrat med brödet. Varför har det inte ett särskilt ord? Mm. Utan varför, det brödet som du gör, för heter inte det bara bröd? Och så får de andra heta något annat. Mm. Samma med vin. Varför är inte det som är vin? Och varför måste man kalla det för naturvin? Speciell ja. vin. Speciell. Ja, det är en kaffeproducent. Och det är det att bra kaffe måste kallas för speciell kaffe. Ja, ja. Att någonting som är bra ja, det, är speciellt, ja, någonting är sam... som är dåligt är vanligt. Ja, det är samma tanke. Det är någonting ja, ja. som jag försökte beskriva i, i min bok, uh, min nya bok som, som en bok om mjöl. Att just den, det här är kulturellt, specifikt för, för, för Sverige. Att man har det här begreppet, att ett vanligt ett vanlig potatis är kötslatt, anti mögel, antimögel, antigrodningsmedel, mm. alltså det är en rad olika produkter som används. Och en potatis som inte innehåller de där, det blir en speciell potatis, en ekologisk mm. potatis, mm. en kravmärkt, en Demeter eller hur, hur det blir. Och att det är, är bäddat för att det blir svårt för att få bra, rena livsmedel att komma fram till, till hushållet. För att de flesta vill ha bara vanliga livsmedel. Ge ja, mig mm. fan en vanlig potatis. Vi vill inte ha någon jävla specialpotatis. Mm. Vi vill inte ha mm. speciell vin, speciell mm. kaffe, mm. speciell mm. bröd. Mm. Vanligt bröd är så mm. bra. Hur, hur kan man ändra på det? Alltså, för det där, jag tycker att språket är så viktigt. Och det är lite där du, du har skrivit i här copy-paste-boken, hur vi, hur vi kan influeras av andra. Hur kan man ändra det här begreppet? Kan vi komma till ett, att sluta kalla bra saker för speciella och dåliga livsmedel för vanliga? Mm. finns en väg där, språkmässigt. Ja, kanske. Jag har liksom inte tänkt på om det skulle gå. Det är ju en, en, det är en det. revolution i sig. Men, det är för att jag, men jag har ju skrivit om just det där med, ja, som det så kallas, retronymer. Att, att det finns ett problem. Att man måste, varför måste man kalla det naturvin? Varför måste man kalla det surdegsbröd? Som det är nu så måste man ju det. Alltså om, man, mm. om man vill särskilja brödet och man vill verkligen talar om eftersom merparten av brödet är ju inte surdegsbröd, då, då måste man använda det där ordet och samma sak med naturvin. Men egentligen så är det bakvänt och det skapar, för en del människor som tycker att de som bara dricker naturvin och det äter surdegsbröd, att Snobb. det ja, då blir det liksom snobbigt. När egentligen, vad vill man göra? man vill bara äta vanligt Jag är kvalitarian. <här> Jag gillar kvalitet. Jag gillar <här> äkta livsmedel som är äkta. Gjort <här> av äkta människor som inte fuskar. Hur svårt ska det vara? Nej, nej, precis. Här är podden till bröd. Någonstans det ingår någonstans att man ska bryta ett bröd, eller bryta någonting. Jag har brytt choklad och så. Uh, uh, så jag tänkte, Här har vi det här MR-brödet som, okay. eh, som är ju, ja, bakat på, på MR. Och där ser man alltså, vilket inkron, vilket färg och vilket härligt. Eh, kan tänka mig. Du, du är en av dem som, som har köpt mitt bröd när jag hade bageriet jag här på Södra. Ja. Så det var ju... Eh, jag antar att ni saknar lite, även om det, mm. det finns ändå lite... Det var ett otroligt svek att du slutade ja, jag bröd det på jag förstår, förstår. eftersom jag bor så nära. Ja, yeah, jag förstår det. Men det är jag mm. billow, <laughs> här... Jag förstår också... Vit man, svensk som bor på Söderman, <tech> Jag förstår, som, jag förstår det, också varför. Det finns andra också. Mm, men ja. men det, det var tråkigt i alla fall. Och det är väldigt gott med ett bra bröd. Och man mm. behöver bara lite smör, så är man... Nöjd. Riktigt smör? Mm, ja. Eller hur? Ja. För det är också samman nu, om mm. vi ska gå in i, ja. i, i, i tillsatser och, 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 och halvfabrikat. Ja. Och det, där, det det som gör mig mest irriterad är det där skulle kunna finnas på, på allas bord. Alla skulle kunna ha möjlighet till det, ja. om, om man inte behövde krångla till det så himla mycket för andverket. och göra det så himla enkelt och smidigt för industrin. Och där är, det är en, en, en revolution som måste ske. Mm. Och det måste ske för att skydda konsumenten. För att konsumenten får så mycket ansvar nu idag. Han måste kunna simla mycket. Måste köpa alla dina böcker, alla mina böcker, måste vara ute, måste läsa, måste googla, måste hålla på. Så det ska vara lätt att göra rätt. Det ska vara enkelt. Och det är därför vi måste ställa krav. Det är Livsmedelsverket, det är hälsomyndigheter, det är vårt stat ska skydda oss, inte bara från Ryssland. Nu man lägger så mycket pengar och krut på det. Man måste också skydda oss från inifrån, utifrån vårt eget industri som har hittat på en massa tricks och mix och system för att kunna ja, tjäna en massa pengar på bekostnad av folkhälsa och på bekostnad av vårt välmående. Vilket jag tycker är helt otroligt. Så att, uh, uh, lite därför tänker jag att uh, hoppas att den podden kan kan hjälpa er där ute att förstå lite bättre, att zooma ut och se att allt inte bara är som det ser ut. Vi lever i ett stort teater med alla många kulisser. Många kulisser och många mörka rum. Och nu jag låter säga, oh, det här är konspiratoriskt, men det finns inga Det är inte konspiratoriskt, det här är faktiskt verkligheten. Det är så det är. Det finns mörka rum man inte kommer in i. Det finns platser, jag får inte gå. Det finns industrier som producerar mat, livsmedel för oss, där man inte får komma in. där. Vi som vill berätta för alla hur det går till. Och det är, det är läskigt. För att alla andra branscher jobbar inte på det sättet. Alltså man ska kunna gå in i absolut allt, allt möjligt. Och det här med hemligheten, recept som är hemligt och så. Det är också sådana argument som är så himla lätt att ta fram och som tycker förstör verkligen. För att då, kan vi, då kan vi inte få veta. Så En bra lösning är att hitta människor som producerar mat. Alltså mat Alltså redaktionsmat. Mat som du, du vet är producerat av någon som har ryggrad, som har kunskap, som har värderingar och som tar sitt ansvar. För Det är alltid det bästa. Försöka hitta de där ställena. Och det behöver inte vara Alltså så här fancy och så, det är ofta de är ganska enkla och de finns runt om i landet. Jag vet att Eldrimnö till exempel, som du nämnde innan, som du var för två veckor sedan. Där finns en karta på deras hemsida. När man reser runt där, det finns en karta med alla matanverkare som har en certifiering som matanverkare. Då kan man hitta de där små ställena och att ni får ju försöka hitta Alltså produkterna på hyllor som ni kan spåra tillbaka. Det finns min, alltså och det är det är att bara för att det inte finns så många ingredienser på baksidan det betyder inte att de är inte är där heller. Så man måste gå lite längre ut. Och jag också uppmanar också daglig valuahandel att ta sitt ansvar och ta, göra sitt jobb. Det betyder att förtugga jobbet för konsumenterna. Är det någon du vill tillägga? Ja, inte... eh, En annan grej man kan gå efter när man går i vanlig affär är ju äkta vara. Vi startade ju mm. en förening. Det var ju liksom lite grann tanken att eh, efter, när jag <coughs> Björn Gillberg, som jag nämnde förut, all, så det tog slut. Liksom. Eh, han, han gjorde ju en bra grej. Han tvättade sina skjortor. Han drev den där frågan med tillsatser och annat. Men sen så mm. ebbade det ut. Och eh, min tanke var när, man, när jag skrev mina böcker att det skulle inte bli så den här gången. så att vi mm. Vi var ju fyra stycken som satt runt ett, fruk ett, ett eh, middagsbord, jag och min bror och, mm. och eh, min fru och hans fru. Eh, och, eh, Samma gäng med Magnum faktiskt. Ja, ja, ja. ja, precis. Och så startar det, där, det började vi, så, det där. Då startade vi den här föreningen och sen eh, idag har ni omkring 3000 medlemmar. Och, eh, det är ju den som varje år utger, utser årets matbluff i tv mm. sådär, ganska, under ganska stor bomb. Ja, jag sitter i jury där ja, också. Ja, ja, det är antipriset, det är priset man vill inte vill få. Nej, det är priset man inte vill <laughs> få. Och då finns det ju en märkning också som heter det. Så att det är inte bara negativt, utan även positivt då mm. att, uh, som man kan titta efter i butiken. Uh, Äktavara. Ja, det var det väl ville Så om man segt vara på en produkt, vad innebär det? Det betyder att det... Ja, det, att det uppfyller de kraven som föreningen har, som till exempel att man inte får använda några tillsatser. Eller det finns två små undantag, bakpulver eller någonting. Men, men i övrigt mm. är inga tillsatser och, och att man inte, att inte får någon vilseledande marknadsföring. Står okay. det på den till exempel att, mm. att den kommer ifrån svarta vinbär så måste det vara en stor mängd svarta vinbär i och så mm. När kravmärkning nu håller på godkänna snart användning av nitrit och nitrat i, i vissa produkter som är kravmärkta. Kan det vara så att äkta vara kan vara en, en, en märkning som kan växa och som ja, kan ta det, plats det är, mer? Så har inte jag tänkt, men det är en bra tanke. Mm. Absolut. Vem, vem äger äkta vara? Ja, alltså, det är ju ett... en uh, ideell förening. Det är ju medlemmarna som äger den. Okay. Det, är, det är inget liksom, kommersiellt över er, utan det. Är, det är inte och Lantmännen som står Krav är ju krav är stora företag bakom, men Äkta Vara är ju en, en, en ideell, oberoende konsumentförening. Okej. Okay. Det känns som rimligt för ja. att märka kvalitet på ja, livsmedel. Ja, Absolut. Tack Mats-Erik. Tack Sebastian.